Dort. Et. Två. Kör. Då har vi igång dagens lopp nummer 8, Thomas Malmqvists lopp. Och det är en hård spetskörning här mellan Algunens Ensam, Britta Lunner och Slättens Bagheera, Elvira Johansson. Och liten incident där, vi ska se här hur det löser sig, verkar bra. Varvet kvar, innespår hålls av Algunens Ensam med Britta Lunner, med Slättens Bagheera, Elvira Johansson utvändigt. Bakom här så är Beauty Linus Nilsson ute i andra spår på väg fram, har Timotej Alice Krok invändigt om sig. Sen har vi flera hästar med lite högre startnummer som är på väg framåt, avancerar. Det är ju många hästar i det här loppet. Men fortfarande så håller Algunens Ensam, Britta Lund, ledningen. Så verkar det som att Slättens Bagheera, Elvira Johansson, backar ner i rygg. Fortfarande då, Britta Lunner, Algunens Ensam, har fått en tre längder ner till Beauty, Linus Nilsson, som försöker här att minska avståndet där på bortre långsidan. Lite längre bak så är det någon jag har svårt att utläsa numret på som är på väg fram, och det är flera här. Leila Scott ser jag här nu, men Malva Johansson är också på väg framåt. Det kan vara Rosenbergs Attacka, jag undrar om det inte är det som jag inte såg numret på, som är på väg och komma snart i kapp här Linus och Beauty. Så att det är flera hästar som går bra lite längre bak. Fortfarande Algunens Ensam med knappa halvvarvet kvar, håller ledningen. Men det är ingen stor ledning, det är ett par längder ner till Slättens Bagheera, Elvira Johansson, som i sin tur har någon längd ner till Linus och Beauty. Och sen har vi då Rosenbergs Attacka, Ronja Gingsjö, som dock där får en galopp. Och då är det, ja, även galopp där för Linus, som är på väg fram med andra spår, ja. Man försöker att pressa hästarna till det yttersta här. Fortfarande Algunens Ensam, Britta Lunner. Men det är långt ifrån klart i detta loppet. Ett par längder ner till Slättens Bagheera, Elvira Johansson, som har Beauty och Linus Nilsson på utvändigt om sig. Och sen är det då Rosenbergs Attacka, Ronja Gingsjö, som jag inte heller tror helt har gett upp. Och så kommer nu Beauty, Linus Nilsson, med bra fart här. Det hårdnar till här nu. Fortfarande Britta Lunner, Algunens Ensam i ledningen. Men Beauty, Linus Nilsson, går lite fortare här när det är 50-60 meter kvar. Och det hårdnar till ordentligt här, och det går decimeter till decimeter, men det ser ut ändå. Jo, det blir Algunens Ensam, Britta Lunner, som vinner knappt före Beauty, Linus Nilsson. Sen tror jag det var Slättens Bagheera, Elvira Johansson, Rosenbergs Attacka, Ronja Gingsjö, Leila Scott, Malva Johansson, Månstorps Kiwi, Vilma Johansson, Tuxetta, Anja Arlandsberg, Dino Rex, Sara Fagerberg, Timotej, Alice Krok, Rosems Malik. Diskvalificerad nummer 1, Timotej. Här har vi igång.